3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, de är med allihopa här, även om det är ett par då som får jobba lite grann. Får se hur det ser ut på toppen av backen här, om det kan dras ut ytterligare. Och det är föga överraskande. Anders Norberg längst fram. Ja, och som sagt, här får de kämpa. Det är Tuna som ligger näst sist där, ser man i ljuset. Det var det. Och är det Härberg som ligger och sluggar med höga armföringen där allra sist? Ja, det var det. Jag drar ut Kalmar sig lite här. Sen kommer Rauma då som har gjort det jättebra. Tyrving. Och sen andra lag Kristiansand. Första lag Kristiansand. Martin Härberg. Ja, jävla. Alla är med.